Bra gubben, det var gott det. Åh, oh, vad du var duktig nu. Titta, hittade du rådjuret där? Åh, oh, vad gott. Varsågod, finns mer. Vita lite. Hör lite då. Går det för dig? Går det bra? Kom igen. Bra. Bra Nanook. Är duktig du. Ja, bra det. Så gott. Ta med. Det finns mer. Det finns på andra sidan också, gubben. Nanook. Finns mer, ja? Kolla.